V64.6 är Walk Feelings lopp där det startar Olle. Han tränar som Mats. Han heter Olle Rolls. Och hur mycket har du längtat efter den här lilla minicomebacken? Ja, det är klart. Det har man ju sett fram emot. Berätta om hästen Olle Rolls och vad han har betytt för dig och din fru. Ja, han har ju betytt jättemycket givetvis, för att han börjar ju, eller han visar redan i första starten att han hade kapacitet, men det krånglade ju att galoppera och skulle springa hem i stallsvängen och så, så att det tog ju ett tag, vilket är väl ganska typiskt Reddy Casher, att innan poletten har ramlat ner, och han är väl inte helt rumsren redan ännu, men han har ju gjort det bra, så att vi får väl hoppas att det ska fortsätta. Nu har han inte startat sedan den sista juni, utan vad har han gjort sedan dess? Han började med att gå i hagen en period, och sen han gått mycket tung träning, mängdträning, och gått tre banjobb, och det sista var ett provlopp som han vann på en 14-tid. Vad känner du har hänt med hästen under den perioden? Har han utvecklats, tror du? Ja, det fodras ju lite lopp nu för att han ska bli som bäst. Men han har nog lagt på sig lite mera muskler och så. Så att i framtiden så hoppas jag att vi ska ha nytta av det. Hur väl förberedd är han inför dagens uppgift? Jag tycker han är rätt så väl förberedd. Det är klart man kan ju inte köra sådana tider som det fodras i loppet. Så det, men jag tycker han är rätt så bra förberedd. 2640, vad säger du om motståndet spår 10? Det vart ju lite tuffare lopp än vad man hade hoppats en sån här torsdag kväll, men så att det är ju hårt motstånd. Om jag och du hade spelat en V64, hade vi tagit med Olle Rolls då? Ja, om man inte spikar någon där och har med 2-3 hästar, så hade jag väl tagit med honom. Lycka till! Tack!